I den här videon kommer jag att nämna tio vanliga problem som 2003 till 2014 Volvo XC90 Sport Utility Vehicles är benägna att uppleva. Nummer 1. Framhjulslagren i vissa av dessa fordon är benägna att bli bullriga mellan 140 000 och 170 000 km och de behöver bytas ut. Nummer 2. Automatväxellådan i några av de tidigare modellerna av denna generation är benägna att uppleva för tidigt fel och behöver repareras eller bytas ut. Nummer 3. Generatorn i vissa av dessa fordon är benägen att sluta ladda mellan 150 000 och 180 000 km och måste bytas ut. Nummer 4. Luftkonditioneringskompressorn i vissa av dessa fordon är benägen att misslyckas mellan 130 000 och 160 000 km, vilket gör att luftkonditioneringssystemet inte släpper ut kall luft. Nummer 5. Servostyrningspumpen i några av de tidigare modellerna som är utrustade med hydraulisk servostyrningshjälp är benägen att uppleva för tidigt fel. När denna del misslyckas gör det att ratten blir svårsvängd, speciellt vid låga hastigheter. Nummer 6. De bakre stötdämparna i vissa av dessa fordon är benägna att göra skramlande ljud och utveckla vätskelekars mellan 120 000 och 150 000 km och de måste bytas ut. Nummer 7. Bränslepumpen i vissa av dessa fordon är benägen att gå sönder mellan 140 000 och 170 000 km vilket gör att fordonets motor utvecklar ett tillstånd utan start, eller motorn stannar under körning på grund av bränslebrist. Nummer 8. De främre stabilisatorns ändlänkar är benägna att uppleva snabbt slitage vilket orsakar fjädring ljud vid körning över gupp eller vid körning på ojämna vägar och de behöver bytas ut. Nummer 9. Vattenpumpen i vissa av dessa fordon utrustade med 3,2 liters motor är benägen att utveckla kylvätskeläckor mellan 130 000 och 170 000 kilometer och måste bytas ut. Nummer 10. Lädersätena är benägna att spricka och rivas med tiden, särskilt i fordon som körs i varma klimat. Det är tio vanliga problem som första generationens Volvo XC90 Sport och Tillity Vehicles är benägna att uppleva.